Ja, tjenare. Är det Lars? Jajamensan. Var är ni nu? Ja, vi är fortfarande kvar här i Vallentuna. Sitter lite grann fast här. Jag måste som börja om från början, känner jag. Mm. Så jag har väl satt ner foten lite grann, för det fungerar ju liksom inte. Vad är det som inte har fungerat då? Det är något som har fungerat, ingenting liksom. Mm. Det ligger 240 000 minus. Och hela Jockes familj har åkt hem. Vad bestämt för att ni ska göra då? Ja, en tydligare rollfördelning liksom. Vem gör vad och vad har vi varandra? Ja. Så jag är konstnärlig ledare för mig nu. Okej. Okay. Så enkelt är det. Jag orkar inte tjafsa liksom. Säg någon emot mig då. Jag vet inte, stäng bara in mig alltså. Ja. Då går jag väg därifrån, för att nu måste jag bara bestämma här. Mm. Så mina idéer är de som gäller från mig nu liksom. Okej. Okay. Och då tar ju för sig ganska mycket hjälp av min yngsta dotter och Cecilia. Ja. Alltså rent kreativt och konstnärligt och sådär. Hon har ju fantasin kvar och sådär. Hon är bara 5 år. Och sen så, ekonomin ligger på min yngste grabb då. Ja, det var han ni skrev över hela företaget på, va? Jo, vi fick ju näringsförbud så. Vi skrev över det på honom. Och det är lika bra att han har som kontroll över ekonomin och sånt där. Ja. Så får han köra på det och liksom ingen får ifrågasätta honom heller. Och sen så får Joakim, han blir teknisk chef då. Okej. Med logistik och sånt där då. Logistik? Ja, alltså, jag vet inte vad det är, men alltså, hålla ordning på allt tekniskt och det. Ah, ja. Så det känns bra, alltså en tydlig rollfördelning. Joakim nöjd med de här nya rollen också? Alltså jag vet inte. Joakim, han är någon annanstans nu för tiden alltså. Så han träffar någon. Jaha, har du Joakim där eller? Ja, jag bara skrattar åt det hela, men du får höra vad han säger. Mm. Ha det bra. Hej. Hallå. Hallå Joakim. Du, Lars nämnde någonting om att du har träffat någon. Ja, vet du, det har jag. Jag har träffat Ritva. Mm-hmm. Så jag är så kär, ja. Är du kär? Jag är kär, och vet du, det är på riktigt den här gången. Jaha. Ja, det känns i hela kroppen. Det skenar från Marianne, din fru som du lämnade för bara en vecka sedan. Ja, men Marianne, vet du. Hon hade inget i min dröm att göra. Så det där behöver vi som inte ens prata om längre, tycker jag. Nej, nej. Nej. Vem är Ritva då? Ja, det är en finlandssvensk kvinna som jag har träffat. Mm. Ja, hon är ungefär samma business som vi, fast med hundar. Okej. Okay. Hon har 3 labradorer. 5 ham och jag fett. Var träffar du henne då? Ja, det var i måndags när jag och Lars satt och pratade om att vi skulle behöva något mer uppträdanden och sånt där. Så att inte barnen behövde jobba ihjäl sig. Ja. Så jag gick ut i skogen och tänkte fundera på det där. Och då kommer det, vet du, någon joggandes där. Då såg jag ju. Det var ju mitt livs kärlek. Okej. Okay. Ja, så jag stannade henne och så började vi som prata. Och det sa ju bara klick direkt. Oj, det har gått fort. Ja, men det är underbart. Men jag förstod på Lars att du har varit lite frånvarande när det gäller ert samarbete. Ja, men. Inte vill jag väl sitta i den där jädra husvagnen med de där tråkmonsterna. Jag har ju varit hos Ritva. Mm-hmm. Vi har ju vårt kärleksnäst uppe i skogen. Okej. Okay. Jo. Men vad händer nu då? Ja, nu har jag och Ritva kommit på en väldigt bra idé. Att det är att använda hennes hundar i tank. Okej. Okay. Men på vilket sätt har vi inte riktigt bestämt ännu. Men de är så gulliga och härliga att hålla på med. Så det kanske räcker med det. Att de folk får komma och klappa och känna och sådär. Det låter ju som en idé det också. Jo då. Får vi höra hur det går nästa vecka? Ja. Ha det så bra. Detsamma, hej. Hej, hallå hallå. Hallå. Är det Joakim? Jajamensan. Lika hopplöst förälskad nu som då, som Thomas Ledin skulle ha sagt, eller? Ja, på pricken. Vad händer i era liv just nu? Ja, alltså, Ritva har ju jävligt bra idéer kring det här med tank. Hur vi ska utöka och så vidare. Ja. För du vet, hon har ju 3 skitsöta labradorer. Så att hon har ju kommit på den briljanta idén att utöka då tank med att ha hundsafari runt norra Kvarken, va? Okej. Okay. Och det kommer ju bli jävligt mysigt, vet du, rida runt på de där hundarna och bara sova där det ser mysigt ut. Kanske i någon trävgryt eller någonting. Man tänder lite ljus och steker någon hamburgare eller något. Det blir perfekt alltså. Ha, så din och Lars dynamiska duo har gått och blivit en power trio med Ritva nu då? Nej, så kan man inte säga. Alltså, det är inte någon som äger tank. Nej. Tank är ju allas alltså. Aha. Det är ju så man får tänka. Alltså, tank är ju även ditt, Bengt. Mm-hmm. Så det går inte att säga att det är någon som äger det mer än någon annan. Det blir ju konstigt. Ja, okej. Okay. Men Lars, han är ju som inne i något helt annat. Alltså, han sitter ju och grubblar på de här siffrorna och pengarna, vet du. Som vi ligger back då. Mm. Jag menar, han har ju blivit helt förblindad av de där pengarna. Okej. Okay. Jag tycker ju som Ritva, jag tycker det blir som fel att man ska ta betalt överhuvudtaget. Jag tycker det är äckligt alltså. Oj, ja. Ett bra statement, det tycker jag är make love, not money. Ja, ja. Det lät som ett statement. Ja. Har du Lars där också eller? Jajamän, ett ögonblick bara. Mm. Lars, det är radion. Ja, ja.
Ja, tjena. Hallå Lars, jag hör att Ritva tillfört flera nya idéer till ert nöjeskoncept Tänk. Ja, det kan ju stå för Jockum då, för fan. Den där Ritva alltså, jag kan fan inte prata nu utan att få fan gråten i halsgropen, för fan. Mm. Hon är dum i huvudet. Ja. Har kommit in här till vårat gäng och tror att hon är deltar i det här som är våran dröm. Min och Jockums dröm. Okay. Prata om de här hundarna. Ja, nu ska vi använda hundar och tänka från könet och delta i gemenskapen. Okay. Du hör ju hur fan det låter. Ja, ja, så att jag kan lyssna på det där. Mm. Det går fan ut alltså. Och vad händer nu då? Ja, jag vet. Jag kör vidare med vår koncept. Alltså, vi har ju tänkkonceptet. Det är ingenting jag tycker avvika från. Fem jävla öre. Det spelar ingen roll vad det kommer in för jävla demon och ställer om här. Nu kör vi på mina idéer. Det är jag som är konstnärlig ledare. Så okay. Enkelt är det. Och vad innebär det då? Det är Mia som har skissat på en del grejer. Mia? Eller min dotter. Ja, men hon är ju bara 5 år. Jo, men det är bra idé. Alltså, det är kreativt och sådär. Utgå från henne så är det fri fantasi. Någonstans måste det finnas något bra i det, har jag tänkt. Okej, vad är det för idé som Mia hjälper dig med? Hon har ritat teckningar och sådär. Med lite streck och huvudfoting och sådär. Man ser ju som inte vad det föreställer först liksom. Men jag har försökt bygga upp det här i stor skala då. Göra någon sorts adventure park av det. Okej. I frigolit och svetsa lite grann i stål och sånt där. Låter avantgarde? Ja, det är inte. Jag kommer konstnärer och allting hit och kolla. Men det är som inte därför vi gör det. Utan det är som för att dra in pengar. Det är som en adventure park det ska vara. Mm. Ja, väl. Är det du som har släckt rökelsen i husvagnen nu igen? Ja, det är klart jag har gjort det. Fan, ska det brinna där inne eller? Ja, men det ska lukta så där. Man blir lugn utav det. Det är fan dum i huvudet. Nej, lägg av nu. Ja, jag vet inte vad jag ska göra. Jag får verkligen hoppas att du och Jockum hittar tillbaka till varandra. Ja, vi får väl se. Känns inte så nu, men... Hur som helst, vi hörs nästa vecka. Ja, det gör vi. Hej. Hej. Men tjenare, Bengt. Hallå, Jockum. Ja, hallå. Det låter som att du är på strålande humör. Jajamän, inte kan jag vara någon annat. Du vet, stämningen här i lägret, det är så underbart just nu. Alla är vän med alla. Men det är ju skillnad som dag och natt jämfört med förra veckan. Ja, visst. Men vet du, det är Lars som har vänt som på en femöring. Och helt plötsligt så lyssnar han på Ritva. Och ja, det ser ut att bli det här hundsafari i norra Kvarken. Okej. Okay. Ja, visst. Sen går vi på en diet nu på skägglav och nyponsoppa. Det är ju Ritvas idé. Och vi mår så bra utav det, vet du. Det är verkligen någonting som du skulle prova, Bengt. Skägglav och nyponsoppa? Jajamän. Ja. Man blir så lugn och fin och tänker klart och bra, vet du. Okej. Okay. Sen har ju han och Ritva, de har ju som gjort någon särkar i näver. Och så har de pillat bort allt det där svarta så att man är helt vit, vet du. Oj. Det är skitsnyggt. Man ska gå som runt och känner sig så jävla tjusig alltså. I näver? Jajamän. Tillbaka till naturen? Ja visst, tillbaka till naturen. Du vet, det är ju otroliga krafter det här vintern, vet du. Mm. Så Ritva har ju förklarat för oss att vi måste ju som offra någonting till kung Bore då för att inte göra oss ovän med honom. Offra? Ja visst. Lite olika saker. Vi har offrat Paris i julet och virvelvinden och lite små släpvagnar och sådana där grejer har vi fått lämna på eftervägen. Okej. Okay. Men så det känns ju bra. Då vet man ju att då har man ju han på sin sida i alla fall. Ja, har ni offrat Paris i julet så borde han ju vara rätt nöjd med det. Ja visst. Har du Lars där också eller? Jo, ett ögonblick bara. Lars? Ja visst. Det är Bengt. Jajamän. Tjenare Bengt. Hallå Lars, jag hör att ni har god stämning i lägret just nu. Åh ja, det är helt underbar stämning här. Vänta, jag ska bara gå iväg lite grann. Jo, jag spelar med lite grann här sista veckan. Vad säger du? Jag måste göra någonting, jag är desperat nu alltså. Jag har provat allt möjligt för att få bort dit va. Nu har jag gått med på deras spelregler då. Okej, men varför har du gjort det här då? Ja, för att kunna skrämma bort henne alltså för alltid. Hon måste ju bort härifrån, det hör du själv. Hon är helt sjuk i huvudet. Oj, oj, du var med en lur igen. Det här är någon form av konspiration alltså mot Ritva. Du spelar med i spelet. Ja, det är enda som återstår alltså. Det finns ingen annan alternativ. Hon måste ju bort härifrån, hon är helt sjuk. Okej, men jag hoppas verkligen att ingen av dina idéer som du har runt Ritva innefattar våld. Nej, inte fysiskt våld alltså, utan mer än psykisk. Jag ska skrämma bort henne. Jag har beställt latexmaskor och sånt där. Okay. Som jag har gjort avgjutningar utav Jockum då. Och skaffa peruk och allting. Så det är ganska avancerat jobb. Med lite smink och sånt där också. Så jag ska klä ut mig till Jockum och sen närma mig henne då. I skogen där det är lite skymning och sådär så. Och bete mig ganska sjukt då. Och säga ganska konstiga saker och sådär. Ganska våldsamma saker och ömsomt barnsliga saker och sådär. Så hon kommer ha en ganska förändrad bild av Jockum sen. Och aldrig vilja träffa honom mer. Det är min plan då. Kommer hon fly liksom. Det låter som en väldigt avancerad plan. Jag måste göra någonting alltså. Men vad tror du Jockum kommer att säga om det då? Alltså, jag berättar ju ingenting såklart.
jag får ju som vagga in honom i en känsla av att det var det bästa som kunde hända liksom, att hon försvann. Han kommer ju tro att hon har övergivit honom. Ja, vi får se hur det går med det. Ja, jag hoppas det går bra alltså. Jag är ganska nervös över det här. Det känns ganska otäckt. När vi hörs nästa vecka. Lars. Ja, vad är det? Maten är klar. Jajamensan, det ska bli filibubba det där. Ja. Ja, ja, det gör vi. Du får ju säga någonting, det förstår du själv när du pratar med Jocke nästa gång. Det är våran hemlighet då. Nej, jag ska inte säga någonting. Nej. Lycka till med latexmasken. Jajamensan. Hej. Hej. Ja, tjenare. Är det Lars? Jajamensan. Var är ni nu någonstans? Vi är i Stöde tror jag det heter. Okej. Du, hur gick det med operation skrämma bort Ritva från lägret? Vänta lite, jag måste gå iväg lite. Det gick svinigt bra alltså. Jag ska hända skiten ur henne. Aha. Jag kommer aldrig någonsin återvända, det är en sak som är säkert alltså. Vad gjorde du då? Alltså det var, jag hade på mig jockemasken och betedde mig väldigt sjukt alltså. Sa konstiga saker och viftade med grejer och började prata på olika språk och sådär. Det var en ganska förvirrad stämning och hon fick någon uppenbarelse tror jag. Hon är så spirituell och det var det jag hade tänkt spela på. Hon stack. Okej. Okay. Nu är det Ritva no more. Nu börjar vi om från början alltså. Men inte Jockum knäckt över att Ritva har försvunnit då? Jockum har väl... Jo, han var ju ganska knäckt, men sen förklarade jag för honom. Det är bäst för din egen skull. Hon har ju bara dragit, sa jag till honom. Liksom. Vad är det för stil att bara dra och sådär. Så han förstod ju liksom. Så nu är han verkligen med på min sida och tycker att jag har ställt upp för honom och sådär. Du låter som en riktig vän. Ja, men jag känner någonstans att jag är det för en Ritva. Det var ju ingen riktigt bra person liksom. Så att, nu är det nya tag liksom. Så jag börjar om från början nu och tittar lite grann i backspegeln här och... Och tankkonceptet har ju inte gått bra liksom. Det har inte nått ut och det har inte blivit någon mytbildning heller. Vi trodde att det skulle bli det och sådär. Vad händer nu då? Ja, nu är det nya idéer på gång här. Jocken har fått en ganska bra idé faktiskt som jag tror kommer funka ganska bra. Okej, får jag prata med honom? Ja, vi får vänta då. Ja, hallå, det är Jocken. Hallå Jocken. Tjenare Bengt. Jag hör att Ritva har lämnat lägret. Ja, vad ska jag säga? Först sticker Marianne, sen sticker Josef, grabben, och nu sticker Ritva och så är hälften av grejerna borta. Ja, vad fan har vi kvar? Jo, varandra. Ja. Ja, det är sån jävla tur att jag har Lars. Fy fan. Du säger det? Vad ska jag ha gjort annars? Men du tror inte att Lars har någonting alltså, med... Alltså, det är ju sån jävla tur det här med Lars. Att han kan se saker som det är. Han har ju förklarat för mig hur... Hur en del människor, de tar som inga ansvar utan de leker med folks känslor och sen bara sticker de. Okej, ja, ja. Du, Lars berättade att du har kommit på en ny idé som ni ska pröva. Jajamensan. Vad är det för något? Vi har sneglat lite grann och analyserat på de andra aktörerna här på marknaden. Och de som ligger i topp, det är ju alltså bröderna Brunett, Cirkus Scott. Ja, ja, ja. Ja. Och alltså anledningen till att de ligger i topp, det är ju mycket för att de är bröder va? På ja. Pappret, de har ett namn, Brunett. Lätt att komma ihåg. Okej. Okay. Jag menar, vi heter ju Nilsson Wikström. Det är ju helt omöjligt att ens säga alltså. Men det faktum att du och Lars inte är bröder, det är ju inte så mycket att göra något åt. Jo då, det kan man visst göra. Så här kommer det gå till. Lars skiljer sig från sin fru. Ja. Hon behåller efternamnet. Okay. Jag och Lars ingår partnerskap så får jag också namnet Wikström. Vips så har vi ett namn allihop. Ja, det var ju också en anledning till varför man registrerat partnerskap. Ja, men visst, succén ligger lura bak i hörnet. Vad det är som lurar bakom hörnet, det får vi höra nästa vecka. Jo, det kan man aldrig veta. Hej. Hej. Ja, hallå. Är det Jockum? Jajamensan. Var är ni någonstans? Ja, hör du, det kan du aldrig gissa, Bengt. Nej. Nej, vet du, vi är högst upp på Höga Kustenbron. Jaha. Jo, vi ska köra en show här. Vi uppträder ju som familjen Wikströms numera. Ja, sen någon vecka tillbaka så har ju du och Lars registrerat partnerskap för att ni ska kunna dela efternamn. Jajamän. Så nu har vi som sytt små dräkter så alla ser likadana ut. Det är glitter och glamour och det är paljetter och det är så tjusigt, vet du. Och det verkar blåsa också. Ja, fy fan. Så det är ganska farligt här uppe, men det här kommer bli en kanonshow alltså. Mm-hmm. Det börjar med att jag och Roger, Lars yngsta grabb, vi glider ner en bit för vajrarna och så gör vi lite bolter och såna där grejer. Sen pekar vi som uppåt som... Kolla där, kolla där. Ja. Då tittar Maud fram bakom pylonen. Alltså Lars fru. Och hon har på sig en så jävla snygg klänning alltså. Okej. Och sen kör vi igång. Och nu ska du få höra här. Hör du vad det är? Ja, det gör jag. Age of Aquarius. Age of... Från här? Precis. Jag stänger av här. Ja, vi kommer ju bara köra refrängen. För att vi har tagit tid. Vi har klockat bilarna. Och det är ungefär 1,30 per bil som kör över bron va?
Ja. Och vi kör ny föreställning var 50 minut. Så får man ha lite förberedelse emellan och sånt där. Ja, ja, ni kommer att bjuda på showen för bilisterna som kör över bron då? Ja, visst. Kommer efter E4 där? Precis. Så det blir inte bara den här låten, utan det kommer ju bli lasershow och det blir tomteblås, regn och alltihopa. Oj, jo. Lasershow. Du, har du Lars där också eller? Ja visst, han kommer här, hej. Ja, hej. Ja, tjena. Hallå Lars. Hej. Du, jag hör att ni har fått på en riktigt stor show den här gången. Ja, jag vet inte om man ska säga stor show. Det är kanske till att ta i. Det blir lite lågbudget sådär. Jag hade hoppats på större faktiskt, måste jag säga. Lågbudget? Jocken pratar ju om lasershow. Ja, lasershow. Ja, han sa det. Ja, det är inte så mycket till lasershow egentligen. Jag ska hålla i någon sån här laserpenna. Man har på föreläsningar och sånt där. Jaha. Så ska jag skriva i luften av familjen Wikström. Det är det som är lasershowen då. Okej, okay, jag vet inte om det ens syns ner från marken, man ska vara helt ärlig. Om någon kollar upp, kanske de ser något som lyser. Men jag vet inte om det blir så här familjen Wikström, wow, liksom. Det låter som lasershow modell mindre. Ja, jag trodde liksom att Roger skulle släppa till mer pengar till den här satsningen, men han har verkligen hållit i plånboken. Roger, din grabb? Ja, han håller i ekonomin då. Ja. Så han har fått pengarna att växa nu, så det är flera hundratusen plus här plötsligt. Jaha, men ni har ju gått minus i flera veckor nu och så plötsligt säger du att ni ligger plus. Nu förstår jag inte riktigt. Alltså vi skrev ju över allting på grabben. Ja. Vi fick en näringsförbud och sådär. Ja. Ja. Så började han gambla med pengarna på internet med aktier och sånt där. Så han har fått att växa helt plötsligt. Jaha. Jag har inte hängt med i skärmen, ska vara helt ärlig. Han fick ju göra det för att lära sig lite om ekonomi och sånt där. Men jag trodde ju inte att det skulle gå över styr på det här sättet. Nej, men det är väl bara bra att ni är likvida. Jo, men han håller ju i pengar så hårt. Vi får inte göra någonting alltså. Nej. Så att man får grina till sig en fylla av grabben. Det känns lite så här upp- och nervända världen. Jag vet inte. Lite pinsamt nästan. Nu ska vi köra igång showen här. Jag måste förbereda mig med laserpennan. Jag vill få höra nästa vecka hur Höga Kustenbron lasershowen artade sig. Ja, jo. Det får jag göra. Det blir spännande. Hej. Hej, hej. Ja, hallå. Är det Jockum? Jajamän. Och nu är vi nyfikna på att höra, hur gick egentligen eran kombinerade cirkus och lasershow där på Höga Kustenbron? Ja, den gick väl lite sådär. Roger, Lars äldsta grabb, han sabbade några QR så att allt hamnade som i otakt direkt och vi höll på att ramla ner och det där. Och Lars höll ju på med någon laserpenna där och folk trodde det var någon prickskytt och polisen kom. Så det var väl inget vidare. Okej. Ja. Vart är ni just nu då? Vi är i Bispgården och jag står som ett frågetecken här utanför en bondgård. Aha. Ja, du vet, för två dagar sedan så sa Lars, jag går ut och tar en cig. Ja. Och han kom aldrig tillbaka. Okej. Ja, och jag har letat som en jävla galning här, vet du. Och så nu hittar jag honom här inne i köket hos den här bonden. Då sitter han där i paljettkläderna och dricker kaffe och ser så jävla glad ut. Han har inte ens bytt om, vet du. Oj, oj, oj. Och så jag försökte säga, men Lars, vad fan, var har du varit? Och han svarade som inte, han bara log så där konstigt. Och så sa jag, men tänk då, hur blir det med våran dröm? Och då vet du, då vart han som svart i ögonen. Och jävla vet du, jag tyckte det vart obehagligt. Jag gick ut igen. Oj, oj, oj. Och nu står jag här och vet som inte riktigt ut eller in. Mm-hmm. Har du Lars där i närheten eller? Ja, han sitter ju här inne. Jag kan försöka gå in och se om jag får någon kontakt med han. Ja. Vänta då. Jaha Bengt, då ska vi se om jag kommer in här. Ursäkta att jag stör här igen, men Lars, du har telefon. Kan du ta det? Jaha. Ja, tjena. Hallå Lars, jag hör att du sitter hemma i köket hos en bonde. Gert, ja. Och Inger. Det är helt underbart det här. Vilka är Gert och Inger då? Ja, Gert, jag träffade, gick ut och rökte, så träffade jag Gert och så kom med på en kopp kaffe. Så, ja, så har vi suttit här nu i två dagar och bara druckit kaffe och inte sagt så mycket. Och det känns så otroligt bra alltså. Det känns som att man har hittat hem på något sätt. Det är svårt att förklara den här känslan, men det har som fått distans till det här med tank och det här. Allt det andra vi har gjort alltså. Jag tror att det är det här man vill åt. Det är det här man vill göra som människa. Sitta i ett kök och dricka kaffe och umgås alltså. Så jag tror vi ska bygga upp bondkök alltså. Och sen så ställer vi ut dem i storstäderna så får folk komma in och bara sitta och dricka kaffe alltså. Det tror jag man kan tjäna pengar på. Och bara sitta så här och dricka kaffe i ett kök. Alltså, det, vad är det? Nej, men det här går inte Lars. Du ska följa med mig hem nu till Maud. Det här går ju inte längre Bengt. Du hör ju han bara sitta och svamla.
Ja, någonting har ju definitivt hänt i Lars huvud. Ja visst, alltså nej men det här går inte. Nu ska vi hem till Maud och ungarna. Vi får höras nästa vecka. Vi får höras nästa vecka. Hej! Hej! Ja, tjenare. Är det Lars? Jajamensan. Vart är ni just nu? Ja, jag åker hem till Luleå. Jag håller på att jobba på det stora nya projektet som är på gång här. Okej, har du med bondkök att göra? Jajamensan, nu ska det bli bondkök. Mm. Vi bygger upp det alltså skalenligt, riktiga bondkök. Och sen ska vi tjäna pengar på det här alltså. Det här är vår nya idé som vi ska franchisa. Och det kommer att bli över hela Sverige till slut, tror jag. För det här är något riktigt stort alltså. Men då är det viktigt att du bygger upp med rätt detaljer och det ska vara rätt moraklocka och det måste vara en bordlöpare och en väggbonad som skulle kunna hänga i ett bondkök. Okej, så att det verkligen känns autentiskt. Ja, det är det som är det viktiga. Och att du har rätt personer som sitter och hummar liksom. Hur menar du då? Runt bordet. Då måste du ha någon som sitter där och dricker kaffe med dig. För det är det jag vill att folk ska göra. Betala dyrt för att gå in och sitta och humma. Och dricka lite kaffe, kokkaffe då. Tillsammans med en bonde då eller? Ja, det bondpar. Det var det jag gjorde. Det var helt underbart. Okej, vad tycker Jockum om det här då? Ja, jag vet inte. Han är väl kluven tror jag. Men han borde förstå att det är det här vi kommer att tjäna pengar på. Okej, får jag prata med honom? Ja, visst. Ja, hallå. Hallå Jockum, jag hör att ni är hemma i Luleå och bygger bondkök. Ja, men fan vet du. Men Lars, det är ju hans idé det här. Men jag försöker hänga med så gott det går. Men det är svårt, vet du. Han är så jävla nitisk. Det ska vara så perfekt hela tiden, vet du. Mia, hans dotter, kom ju in, vet du, och släpade som på en moraklocka och var ju helt slut. Han exploderade ju, vet du, för det var tydligen fel moraklocka. Okay. Slog sönder alltihop. Oj, oj. Så då fick vi börja om igen. Han är perfektionist. Ja visst, det ska vara så jävla exakt. Och vi sitter på audition och väljer ut bondfolk som ska sitta då i köket med de här besökarna. Ja. Ja, och han har som någon idé om någon franchise-kedja då som att bönder från Skanör till Haparanda ska sitta och hålla på med det här. Och ni ska kamma hem pengarna? Ja, det hoppas jag ju att han har tänkt. Men jag fick ju som på skallen också. Jag hade ju som tänkt man skulle bjuda hit någon kändis. Kanske Pernilla Wahlgren eller ABBA eller något sånt där. Men det var ju bara... I helvete, vet du, skrek han. Låste in sig i husvagnen fort som fan. Okej. Okay. Men nästa vecka är det premiär och då ska ju allt vara klart. Och som sagt, jag är ju skeptisk till det här. Vi får höra nästa vecka hur det går med den här bondköksidén. Ja, och önska oss lycka. Ja, men tjenare Bengt. Hjärtligt välkomna till studion. Och tackar, ja, tack så mycket. Roligt att få se er. Jockum och Lars, det är jätteroligt att ha er här efter att prata med er på telefon hela hösten. Ja, jo, varje vecka. Jag är väldigt nyfiken. Hur gick det egentligen förra lördagen? Ja, det var något annat. Det var sjukaste julafton jag var med. Oförglömligt. Ja. Okej. Okay. Ja, vi hade ju klätt ut oss i tomtar då som skulle överraska familjen och det. Och, ja, vi knackade på lite försiktigt och de kom och öppna och vart som... Ja, kommer det två tomtar så de släppte ju in och så. Ja, vi var som glada först. Jo. Alltså brukar inte komma tomtar till våra familjer så. Nej. Vi var som struntade i den traditionen. Alltså. Ja, och sen så, så stod vi i hallen och... Började öppna paket och så. Ja, vi låg väl i hallen och grinade säkert 3,5 timme. Ja. Ni fick inte komma tillbaka till era familjer? Ja, det var för som någon mellanting. Ja. Vi får bo i garagen nu. Ja, det blir som en prövotid. Ja. Kan man säga det så. Men jag tror att vi får komma tillbaka. Tror du? Ja, inte kan de säga något annat. Men alltså, det här betyder ju absolut inte att tank ligger nere på något sätt. Alltså. Nej, nej, snarare nej. Tvärtom. Alltså. Det har så sjukt mycket idéer nu. Alltså. Ja, det bara blomstrar i garaget. Ja. Ja. För vi har ju alltså analyserat lite grann hur man handskas med nöjesfält och sånt. Okej. Okay. Och det är ju inte så enkelt som vi trodde. Alltså. Nej, du kan inte bara åka ut och göra grejer. Du måste ju ha en barnbok först. Alltså. Jajamän, i ryggen. Ja, det såg inte vi. Nej, men alltså, nu när du kollar på Disneyland, de har ju som barnböcker och barnfigurer. Och sen gjorde de Disneyland. Ja. Och Astrid Lindgren, hon skrev böcker och sen gjorde de... Junibacken. Junibacken. Ja. Så det är det vi ska göra nu. Vi ska skriva barnböcker. Ja, och vi har ju redan börjat faktiskt. Okej. Okay. Ja, och vi har skapat en liten figur som heter Lille Nus. Lille Nus, vem är det då? En liten bakterie som är... Ja, som åker runt i kroppen och... Jo, han är som rund och gullig och... Ja, och stora ögon och så. Ja, lite som Pac-Man. Ja. Men då är tanken liksom, vi har ju gjort väldigt många skisser nu på hur nya nöjesfältet kommer se ut, som ska följa med det här då. Och det är ju inte traditionellt nöjesfält i vanlig mening alltså. Utan det blir alltså en gigantisk människa som vi bygger upp då. Sen åker man som in i Lilltån och där har du entrén. Och så, sen så, så åker man runt i den där världen och träffar på andra elaka bakterier och sjukdomar och sånt där. Så man får lära sig hur man blir frisk och
Ja. Sådär. Låter som ett spännande projekt för 2006. Ja, visst. Jockum och Lars. Jajamän. Gott nytt år. Detsamma.